Pest bland annat för att jag skulle få mitt straff. Om jag prästvigde om det blir 3 år till. Om jag tidsbegränsad. Det är kul bröllop. Pest bland annat för att jag skulle få mitt straff. Om jag prästvigde om det blir 3 år till. Om jag tidsbegränsad. Det är kul. Människan består av ämnen som skapats från stjärnor. Allt du ser omkring dig är uppbyggt av stjärnstoft och andra ämnen som skapats av supernovor. Jorden och många andra planeter kom till efter att sten, metall och stjärnstoft klumpat ihop sig och blivit till de planeter vi ser idag. Planeter som Jupiter och Saturnus är dock inte uppbyggt av detta, eftersom de planeterna har ingen yta att landa på och är uppbyggda av helium och väte och lite vatten, men bara lite, nästan ingenting. Asteroider, meteorer och meteoriter är uppbyggda av för det mesta sten, men det är inte ovanligt att det förekommer nickel och järn och även lera på dessa flygande objekt. Asteroiden som utplånade nästan allt liv på jorden cirka 66 miljoner år sedan var 11 kilometer bred och den transformerade jorden från en grön och blå planet till en mörkbrun och röd planet. Och på något sätt förvandlades detta till is av någon anledning. What's up, my man? I say hey, yeah, how you doing? I am not no regular, my life is like a movie. Yes, I must admit I'm gothic, she still wanna do me. I will never change cause I'm always remember 2 things. Sen kom människan in i bilden och vi skapade och uppfann, som dinosaurierna inte kunde göra, bitches. Vi skapade personer som Michael Jackson, Jimmy Savile, Paula Poundstone, Jared Fogle. Jag tror ni vet temat jag går efter här. Jag är då James Bond. Med all rätt till en flickvän. Men människan började faktiskt bra, men hade en jävla glowdown. Vi håller på att döda oss själva med en giljotin, du Marie Antoinette. Men som om vårt potentiella globala Jonestown inte var tillräckligt drygt, så kommer detta vara det som dödar oss först. Apophis är en asteroid med en radie på 185 meter och 370 meter i diameter. Den har en 0,0006% chans att träffa jorden i 2029 eller 1 på 150 000. Denna överviktiga jättestenjäveln ska egentligen passera oss i 2029, men den kommer komma så nära att den kommer passera mellan månen och jorden. Den kommer vara 31 000 kilometer ifrån oss. Detta kanske inte låter så hotande, men om den träffar en specifik punkt i jordens gravitation kommer Apophis kollidera med jorden 6 år senare. Man kanske tänker då, den är väl inte tillräckligt stor för att utplåna mänskligheten? Svaret är, ja typ. Året är 1908. Du befinner dig i centrala Sibirien. Där är det lugnt, byborna fångar sina renar och gör sitt boomer-skit. Plötsligt ser folket ett ljust flygande objekt flyga över dem med en svans gjord av rök. Det flygande objektet lyser upp i himlen och är större än solen, men inte lika ljus. Några 10-tals sekunder senare hör du dunder, slagljud. Ljud som låter som om det har fyrats en magnum i ditt öra. Du blir även slängd 12 meter bak som en trasdocka och alla träden runt om dig fälls. Du har precis blivit träffad av chockvågen av Tunguska-meteoren. Den var bara 17-20 meter bred, vilket var tillräckligt för att fälla 80 miljoner träd, slänga personer i luften och bränna träd tills de blev till biokol. 105 år senare du befinner dig i Tjeljabinsk, Ryssland. Du ser en flygande boll av ljus med en svans. Plötsligt försvinner den lysande bollen men röken stannar kvar. Några 10-tal sekunder efter den försvunnit blir du träffad av en chockvåg som slänger dig bak, krossar rutor. Du hör dunder, skottljud, etc. Du har precis bevittnat Tjeljabinsk-meteoren som sprängdes i atmosfären innan den hade chans att kollidera med jorden. Den var också cirka 17 meter bred. Tänk att Apophis är 350 meter bredare. Den är tillräckligt stor för att totalförstöra ett land. Bara kratern från kollisionen skulle blivit 500 meter djup och 5 kilometer i diameter. Asteroiden som utplånade dinosaurierna dödade cirka 205 miljoner djur inom bara 16 sekunder. Om Apophis-asteroiden träffar i Paris till exempel kommer allt liv i Paris utplånas och explosionen kommer höras över nästan hela världen. Det kommer också förändra miljön över hela världen. Hur många personer som kommer mista livet är oklart. Det beror på var det träffar. Om vi säger till exempel i mitten av USA. I mean, I've had a crush on Mario Lopez ever since his Saved by the Bell days, his AC Slater days, but what girl didn't have a crush on AC Slater? That love never dies. Skulle jag säga att 99% av USAs befolkning skulle mista livet inom den första dagen bara. Hur stor behöver en asteroid vara för att utplåna allt liv på jorden? Svaret är 10-14 kilometer bred. Det krävs inte mycket alls. Den som utplånade alla dinosaurierna var lika stor som Mount Everest. Hur ska vi skydda oss från en potentiell asteroidkollision? Det finns bara en man. Buck från Ice Age. Ett stycke. Nej.
Men vi har inget att vara rädda för NASA själv har bekräftat att det kommer istället vara ett hot för oss i 2068. Så ut och kolla den 13 april 2029 så kanske ni ser Apophis. Why miners mine when they got all diamonds? Don't grief me, I'll take all your items. Best miners smelting all the iron. Wheat seeds farm, Minecraft is called at science. Diamond pickaxe with the unbreaking. New player, griefers play for snaking. Grief hurts into someone that won't play in. Mine, grief, noobs failing. Turns out, in the year 2029, the month of April, the 13th of April, a Friday, Apophis will come so close to Earth that it will dip below our orbiting communication satellites. And it is the size of the Rose Bowl. It'll be the largest, closest thing we have ever observed to come by Earth. Now, of course, a much bigger asteroid took out the dinosaurs, but we weren't around at the time. So this is in the era of observing the cosmos with technology. This will be the closest, biggest thing we'll ever see come by. Now, the orbit we now have for it is uncertain enough, because these things are hard to measure and hard to get an exact distance for. The orbit is uncertain enough, so we cannot tell you exactly where that trajectory will be. We know it won't hit Earth. We know it'll be closer than the orbiting satellites. There is a range, a 600-mile zone. We call it the keyhole. If the asteroid goes through the middle of that keyhole, it will hit the Earth, okay? But if it goes through the center, it hits the Pacific Ocean, plunges down into the Pacific to a depth of 3 miles, at which point it explodes, cavitating the Pacific in a hole that's 3 miles wide, 3 miles deep. That will send a tsunami wave outward from that location. That's 50 feet high, 5 stories. Oceans don't like having holes in them. So, this 3 mile high wall does what? It's a 3 mile high wall of water. Thank you. Falls back into the hole, sloshing against itself with such ferocity that it rises high into the atmosphere and falls back down to the ocean, cavitating the ocean again. Jag blev pres bland annat för att jag orkar inte mig nu. Jag blev pres bland annat för att jag skulle få mitt straff. Jag blev pres bland annat för att jag är prästvigd. Jag blev pres bland annat för att det är kul. Jag blev pres bland annat för att jag orkar inte mig nu. Jag blev pres bland annat